Jag är faktiskt hemma hos Victor och vi ska spela ett tv-spel. Ja, jag är inbjuden till att vara med på revansch. Jag ska vara med nu istället för Fredrik. Ja. Fan, gör vi bild? Du, Fan! bra. Inte ska rulla, vad fan? Ja, välkomna till revansch, avsnitt 5. Ja. Idag ska vi spela Gremlings 2. Mina minnen är väldigt suddiga, men du har klara minnen från förr. Starka minnen. Låt höra. 6-årsåldern, fritidsgården. Man hyrde en tv, ett spel. Så man spelade det, men man kom inte långt. Det är vad jag minns. Ja, jag minns bara 2-2 och något sånt där, va? Ja, jag minns bara att man kom till något. Jag fick ett game och en tändsticka. Det är det enda jag kommer ihåg. Som vapen, va? Som vapen, jag tror. Ja. Efter någon bana, men mer än så kommer jag inte ihåg. Det är 20 år senare. 20 år av nöderier. Det ska skina igenom. Det är dags att ta revansch. Nu kör vi. Det gör vi. Ta den! Så händer. Ja, då sitter vi här. Spelar Gremlins 2 The New Batch. Yes, utvecklare är Sunsoft. En väldigt givande utvecklare. Man blir inte sådär jättebesviken om man köper ett spel med den loggan på. Nej, det är verkligen inte. Alltså, stora spel som nästan alla känner igen. Jag har ju mycket relationer till Blastermaster. Ja. Batman the Video Game. Mr. Gimmick har de även kommit med. Det är också en sån klassiker i våran del av världen framförallt. Och Festus Quest som jag tycker man ser florerar lite här och var också. Ja. Detta släpptes ju 1990 i Europa, Gremlins 2 på NES. Och jag vet att Game Boy fick också en uppföljare 92. Ja just det var samma namn där, va? Ja, det är nästan identiskt, bara att Game Boy har ju inte samma förmåga att få samma typ av gameplay, utan det var ju mer sidoskrollande spel i Game Boy. Ja, just det. Men de kom ju verkligen ut med en bra reklamfilm till NES-spelet. Beware, something exciting is coming to video games. Gremlins 2, the new batch, the video game from Sunsoft. Help Gizmo battle the menacing gremlins. But it won't be easy. Because this game has awesome graphics that seem to come alive on the screen. Gremlins 2, the new batch from Sunsoft. Don't say we didn't warn you. Handlingen då, Victor, vad tycker du om den egentligen? Den är bra, för den är ju precis som filmen är. Ja. Har man köpt spelet för filmen så blir man inte besviken liksom. Nej, och jag tror inte man kommer bli det på andra hållet heller om man har spelat spelet men inte sett filmen. Man kommer känna igen sig. Det handlar ju om vår lille vän Gizmo helt enkelt. Som är, vad är han? Han är lite troll. En mogwai. En mogwai, ja. Ja. Man kan ju inte jämföra med något djur, för jag vet inte fan vad jag ska jämföra med. Men... Nej, det går ju faktiskt inte att jämföra honom. Nej, han är helt enkelt en egen ras. Han är en fiktiv ras. Ja. Det är en ganska dålig ras. För han får inte käka på natten. Han får inte duscha. Och vad är det mer? Han får inte utsättas för solljus, va? Nej. För fan vilken isolerad litet illaluktande as som det står. Det är så det är i filmen i alla fall. Och han det blir speglas bra. Det är ju samma sak i spelet. Han får lite vatten på sig och då bryter helvetet löst. Han släpps ut av sin ägare då, Billy, ur buren, och så gör han tummen upp. Ja, precis. Det är en skitsnygg film, men det är ingen text eller någonting där. Varför tar han inte med Gizmo? Nej, det kan man fråga sig. Men det vet man ju. Har man sett filmen så vet man ju varför han blir lämnad i lådan där. Men det får ni ta reda på själva. Ja. Efter det så följs hela handlingen nästan precis som filmen. Ja, Victor, vad tycker du om grafiken och musiken då? Där har ju Gremlings ett jäkla stort plus på grafiken och musiken. Ja, det är det som är jävligt kul med det här. För att det är så bra grafik så du vill inte sluta spela. Det är så snyggt. Det är ett snyggt jävla spel. Också någonting som jag känner från Sunsoft. De gör ofta snygga spel, va? Ja, det är det som de vinner på. Fina cutscenes framförallt. Ja, men musiken, det kan vara lite sådär i och med att det är så var svårt att spela med samma bana väldigt mycket. Så man sitter ju där och sjunger med till slut. Ja, för att du har kört banan om och om igen. Så du har den där på huvudet. Utan att man tänker på det. Men hellre det än att man stör sig på den. Ja, jag har en melodi på huvudet nu som jag inte kan få bort. Ja. Beep, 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 beep. Den jävla låten. Ja, och den kommer sitta där. Tills vi är klara med den här revanschen helt och hållet i alla fall. Ja. Men när musiken sätter sig på huvudet, då är det jäkligt bra musik. Och Gremlins ska få ett stort plus för båda delar, både grafik och musik. För där är det verkligen klockrent.
Om vi ska gå in lite på kontrollen då och spelfunktioner. Så tycker jag att Gremlins 2 gör jävligt bra ifrån sig på kontrollen. Det tycker jag med. Till en viss mån. Till en viss mån. Det är vissa saker. Jag har ju en sak. Första banan. Så fort man sätter på spelet. Första gången man skjuter. Vad känner du då? Tomaterna är ju ett helvete att kasta. Jag hatar attackknappen i början. Ja, det är fördröjning där alltså. Ja, jag trodde det var fel på min tv. Att det var latency på den. Alltså fördröjning. Ja, jag tänkte att det var att man spelade fel region. Men det är så det är. Exakt. Det blir ju bättre med tiden. Ju mer du får dina power-ups. Alltså med nya vapen efter varje boss och liknande bana. Och det tycker jag är kul att man får nya vapen hela tiden. Det är bra power-ups i spelet. Eller hur? Och att man dessutom kan köpa en uppgradering till dem i de här små butikerna som finns. Exakt. Det kan du dock bara en gång per besök. Ja, det är lite dåligt. Det är lite snålt faktiskt. Man kan få hur mycket pengar som helst. Eller crystal balls, ja. Men man kan ju inte spendera dem. Exakt. Jag gillar den första meningen av frågan när man kommer in i butiken. Welcome Gizmo, what item would you like? Yes, I would like yes item. Yes item. Jag hade svårt att läsa det för att det var så grammatiskt fel första gången. Och jag är inte bäst i världen på grammatik. Men ja, det var kul tyckte jag. En t-shirt på den. Det är inte, ja verkligen. Jag tänkte på att han bor i en jävligt liten affär för Gizmo kom in i dörren. Hur fan Precis, men han går in någon annanstans bakvägen. Han har en liten så här. I got the key. Ja, nej men spelet gör sig jävligt bra med att du får bättre power-ups efter varje bana. För det gör att du, som jag alltid säger, power-ups är ett måste i ett spel. För det blir kul att behålla power-upen och du anstränger lite extra för att inte dö. Precis, för man blir ju faktiskt av med power-upen helt och hållet om du dör. Ja. Man blir av med allt. Precis. Om man dör. Man har 3 liv och inga continues. Får du göra ett continues så förlorar du din tidiga power-up, dina extra liv som du har köpt på dig. Och ja, är du en skillad spelare så kanske du har jättemycket kvar till sista banan. Men dör du innan så förlorar du allt du har köpt. Man får ju faktiskt inte på det är vissa banor. När man har dödat en boss tror jag, då får du full hälsa på nästa bana. Men annars får du inte det. Var det inte så att sista banan, fjärde bossen, fyllde på ditt liv till 5:e banan? Ja, så var det. Annars fick du inte påfyllt liv, va? Nej, jag tror inte man får det på alla. Men nu, titta, ett halvt hälsa. Vad fortsätter vi med? Halv hälsa. Om vi ska gå tillbaka lite till kontrollen, Victor, vad tycker du om den då? Jag tycker den är fantastisk när du hoppar och kan välja riktning på den i luften samtidigt som du har hoppat. Alltså du kan verkligen hoppa, det är de här rörande plattorna du ska hoppa på ut i den stupen. Och är du lite osäker så kan du faktiskt ångra dig i luften och vända tillbaka. Precis. Så han är väldigt styrbar i luften. Det är himla bra. Det är så enda dumt med hoppen är ju det att om man skjuter i luften så stannar man en liten stund. Men annars är det alltså rörelsekänsligheten, måste jag säga. Det tycker jag är fantastiskt bra. Ja, och det lite konstiga var att någonstans var ju en gremling i vägen för över ett stup så skulle du över till en gremling och skjuta han diagonalt. Ja. Och det var ett jävla krux att få till. Det var svårt att få han att ställa sig i en diagonal riktning. Precis, man kan stå i diagonalt, men det är man verkligen bara nuddar man till lite så står man antingen uppåt, höger eller vänster eller neråt. Ja. Det är svårt att få han att ställa sig i diagonalt läge. Men det går, men det är trixigt. Det är trixigt. Det är en utmaning. Det är det som gör spelet blir bra faktiskt också. För då är det en ganska lätt fiende som blir ganska svår för att de har placerat den rätt. Lite tankesätt om banornas upplägg i svårigheten eller så. Vad tycker du om det? Ja, det här är ju ett sånt spel som blir svårare med tiden. Ja. Som många andra spel givetvis. Ja, det är mer och mer utmaning ju längre man kommer. För man läser ju spelet. Ja, men fienderna däremot, de kommer ju tillbaka på olika banor. Så det är inte lika varierande som vi säger Mr. Gimmick eller andra spel där det fortfarande är nya banor. Nya fiender. Exakt, någonting däremot är ju också med fiender som jag har svårt för. Det är ju de här jävla rövhattarna. Helikopter. Alltså de åker ju, de är ju så oförutsägbara. Det är inte så att de anpassar sig efter vad du är så mycket och de attackerar inte heller, utan de är där liksom. Det är jättekonstigt. Det är som råttorna eller de här mössen som glider runt, samma sak med dem. Ja. Och så är det några som attackerar hela tiden och siktar på en. Ja, de här fladdermössen som sprider ut tornados runt sig. Ja, precis. Det hade varit en annan sak om de hade släppt ut massa mindre fladdermöss, men att en fladdermöss släpper ut massa tornados. Ja, det är inte med det. Men det kanske är en koppling till filmen där när jag tänker efter. Han blåser, han står där och flaxar och blåser som fan. Ja. Fast det är en gremlin
Gremlings som gör det. Det här är ju en fladdermus. Ja, men i alla fall. Det kommer mycket spännande fiender och det är samma, men de är opålitliga så det är jämnt svårt med fiender. Jag hatar att råttor och sånt där annat. Andra fiender kan ta sig över taggarna. Ja, precis. Att de håller sig inte om man tänker på sitt område. Nej. Utan de glider runt där de vill vara liksom. Ja. Ett tips som vi märkte när vi tog de där hoppande jävla stora gremlingsen, det var ju att man kunde stå på en hiss eller en sån här... Ja, man står på korgarna som vi kallar dem. Korgarna som man står på mellan stupen. Ja, mellan stupen. Så står man bara och skjuter på dem som är i land då medan du flyter på den här precis, för de kan inte hoppa över där. Det är lite sådär ojämnt sen framåt fjärde banan tycker jag. För att när vi hade kört igenom fjärde banan så tyckte jag att bossen på fjärde banan var mycket svårare än vår sista boss. Shoot a motherfucker! Ja, det är bra! Nej, fan, alltså när han springer i sid... Ja! Satan! Ja, det... Kolla, oj. Gå inte på spikaren för fan! Det gjorde jag. Men om det... Hur tar du det? Oj, satan! Men om jag ska säga så här, fjärde bossen var ju sjukt jävla mycket svårare än sista bossen. Så du ska känna dig rätt stolt med. För den var fucking jävla svår. Det har ju att göra med, om man tänker vapnen där. Sista vapnet man får, man behöver inte uppgradera det. För det är himla bra. Elden som sprider sig ut till diagonaliska riktningar. 4 stycken bollar. Ja, annars så snurrade... Ja, när du hade power-up att den snurrade den jävla runt och bara... Ja, det behövs nästan inte ändå. Så jag tycker fan det här spelet var kul och ändå inte så svårt. Det var lagom svårt. Ja, det var ju som sagt, jag var 6 då. Nu är det ju 20 år senare som sagt. Och man har ju spelat en del spel på de här 20 åren. Så det var en bra revansch på det sättet. Jag är nöjd. Jag är mycket nöjd. Vi säger så. Nu stoppar vi undan det här spelet och så går vi vidare något till nytt. Något annat. Gremlings 2, The New Batch. Avklarat. Revanschen är tagen. Ja. Här har vi det. Kul jävla spel. Mycket bra spel. Ja. Mitt minus dock. Alltså det stora minuset är ju 5-3an. Det är sista leveln. Spelet är för kort. Man kommer in i det och sen är det slut. Det leder in på mitt minus för att fjärde bossen var jävligt svårare än vad sista bossen var. Ja. Vi stod som frågetecken när vi hade klart femte bossen. Vi var inte osäkra på om det var sista bossen. Jävlar, vi skrek som tusiken efter fjärde bossen. Vi hade kämpat där, verkligen. Och det var en besvikelse lite av det. Ja, det var det. Verkligen. Men det plusset då. Grafiken. Och cutscenesen. Fantastiskt. Mumma. Det var väldigt, väldigt bra. Det är fint. Det är bra gjort. Scenerna emellan. Det är liksom det där man vill ha av ett spel baserat på en video. Ja. Och mitt plus är att när man gör sådana här spel som baserar sig på en film så blir det ofta inte som filmen är. Men det här baserar sig precis på handlingen och du tar dig igenom filmen i spelet. Och det är mitt plus, för det är så jäkla bra spegling på filmen. Men man får ju den här känslan. Om man har sett filmerna, eller filmen, då karaktären därifrån, man känner igen dem. Ja, allting stämmer med filmen. Skitbra på det sättet. Fantastiskt. Revanschen är tagen. Rekommenderar vi det? Jag rekommenderar det skarpt. Det är ett billigt spel. Ja, det är det. Man kan köpa det mellan 50 och 100 spänn. Ja, och det ska ni definitivt göra. För det är värt varenda öre faktiskt. Ni ska köpa det och ni ska spela igenom det. Annars räknas det inte. Nej. Tills dess så syns vi och spelar nu ordentligt med spel så syns vi nästa gång. Ja, ha det gött. Tja! Så syns vi 2 gånger. Vi klipper där istället. Vi klipper. Nu kör vi. Det gör vi. Fan vad bögigt. Nu kör vi. Det gör vi. Ja, men det gör vi. Den var bra. Det var det sista. Annars så klipper vi skit. Jenny får laga. Hon är la nyktrast. Ta han fan. Ja,
om du inte dör. Kan man säga så? Optimistiskt. Ja, om du dör tar du honom. Jävlar! Nej, det är bättre än mitt än så nu. Tänk till lyssna inte på mig, för jag är en idiot. Jag har ett liggsår på julafton. Det är jättetråkigt. Ja, han dog. Ta med satan. Det här är bossen! Vi har klarat det! Jag fortsätter skjuta ifall han inte där. Jag Låter det annorlunda? Ja. Det här var så slutscenen, eller? Nej. Jo, för de är ute och festar på igen. Nu drar vi ner så här, så smälter de. Solen kommer här nu. De släpper ner här. De drar ut elden, eller elektricitet. Ja, just det. Med Vatten telefonen. och... Ja. Ja. Där vet du. Det är slut nu. Vi skrek ju med hur klarar fjärde bossen? Ja, men det här var ju mycket lättare att förstå den här fjärde bossen. Extra livet där var ju fucking... där tänkte de inte på epilepsi. Nej, Eller inte där heller. Fan, det... Jag vill ha haft mer! Ja, det hade ju kunnat... Men det var... fan vad gulligt. De hade ju... Ja, så. Ja, man har ju bara 3 fingrar. Ja. Nej, det var klart nu! Alltså, de kan ju inte... Ja, vad tycker vi? Zutkushi! Design! Vem heter det? Ja, men vad... Jag har alltid Yoshi på någon. Någon heter typ Yoshi och han heter Toshi. Amen! Soundprogram. Nobuyaka Alltså, about SS, ungefär någonting om SS-soldaterna där, du vet, nazisterna övingade. About SS. Thanks. Spitaka. End. Fan vad snyggt. Jag vill ha mer. Jag vill ha en sån här... Men de hade inte kunnat uppgradera vapnen i den här rasande takten som de har gjort här. Så de faktiskt... Fan, nu vill jag ju att det är typ... Jag skulle vilja haft någon finare så här en-scen. Att det hade varit bilden på han i lådan bara han. Synsäft kom det innan. Så här gillar jag. Jag gillar att spela där det inte händer något. Då vet man, nu är det fan slut. Nu är det slut. Än när man har kommit till menyn. Alltså det här är asbra. Nu är det så slut att man måste stänga av och sätta på spelet. Ja, för nu vet man, nu finns det inget andra varv och det. Det är slut nu då. Nej, vi gör så här. Jag går och hämtar en tvål. Ja. Så sitter vi och kollar på den här slutbilden. En liten stund till. Jag tänker... Ja, det gör jag. Det gör jag. Ja, jag gör det. Ja, det gör jag. Jag sitter och trycker på knapparna så länge. Ja, men tryck någonstans. Är du målbrottet?